Felix Rosenqvist, dagen innan race, 106 upplagan av Indianapolis 500. Känslan inför start för dig? Jag tycker det känns bra. Det har varit en lång månad här som vanligt på Indianapolis Motor Speedway. Men jag tycker det är bra känsla med bilen, bra förbättring från förra året och även åren innan det. Det är definitivt bästa känslan jag har haft in i racet under de fyra åren jag har varit här. Så att, jag är taggad på att dra igång racet nu. Du kommer starta racet från åttonde position bland de 33 bilarna. Vad tror du vi kan förvänta oss för typ av race i årets upplaga? Alltid svårt att säga. Här det är ju väldigt mycket som kan hända. Såklart, det är ett väldigt långt race. 200 varv, över 300 km i timmen. Så det händer alltid en massa saker som man inte kan förutspå. Men banan har varit lite annorlunda i år. Solen har väldigt stor påverkan på hur mycket grepp man har. Så blir det lite moln och sånt där så kan det helt förändra hur bilen känns. Så det gäller att vara liksom hela tiden med och förändra det man kan på bilen då under pitstoppen. Man kan ju ändra på framvinge, däckstryck och såna här grejer. Då. Och sen de verktyg man har i bilen där man faktiskt kan ändra mekaniskt hur bilen beter sig. Då. Så att det är väl egentligen det vi fokuserar på mest. Och sen får teamet sköta allt med strategi och vad det heter. Det är också väldigt komplicerat. Man brukar ju ta liksom första halvan av racet nästan som det kommer. Och sen där någonstans så vet man ungefär strategimässigt var man ligger för resten. Kortfattat bara stämningen, solen lyser idag, det kommer vara likadana förhållanden av allt att döma imorgon. 350 000 människor kommer samlas här på race day. Indy 500, det är någonting speciellt. Verkligen, och nu är det första gången det är igång fullt sen covid så att säga. Det är fullt med fans även idag när vi inte ens kör. Så att, det är jättekul, att liksom se den energin komma tillbaks i racingen och på läktarna, och det är mycket fans som kommer och vill ta bilder och autografer, och det är full fart, men det är jätteroligt, så det ska vara på Indy 500.